Beröm. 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 Vild. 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 Näsa. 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 Dansa. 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 Stol. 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 Studie. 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 Chef. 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 Hungrig. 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 Bra. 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 Ägg. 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 Beröm. Beröm. Vild. Vild. Näsa. Näsa. Dansa. Dansa. Stol. Stol. Studie. Studie. Chef. Chef. Hungrig. Hungrig. Bra. Bra. Ägg. Ägg. Polis. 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 Anteckningsbok. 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 Tärningar. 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 Innan. Innan. Innan.
Innan. Låg. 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 Hoppas. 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 Snabbt. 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 Nötkött. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Kök. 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 Polis. Polis. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tärningar. Tärningar. Innan. Innan. Låg. Låg. Hoppas. Hoppas. Snabbt. Snabbt. Nötkött. Nötkött. Gifta sig. Gifta sig. Kök. Kök. Muskel. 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 Hacka. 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 Galen. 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 Sitta. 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 Hitta. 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 Hjälte. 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 Kort. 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 Tillbaka. Tillbaka.
Tillbaka. Tillbaka. Räkna. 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 Mor. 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 Muskel. Muskel. Hacka. Hacka. Galen. Galen. Sitta. Sitta. Hitta. Hitta. Hjälte. Hjälte. Kort. Kort. Tillbaka. Tillbaka. Räkna. Räkna. Mor. Mor. Ton. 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 Lång. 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 Kontanter. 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 Bok. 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 Tandläkare. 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 Samla. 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 Höger. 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 Får. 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 Bild. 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 Plocka. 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 Ton. Ton. Lång. Lång. Kontanter.
Kontanter. Bok. Bok. Tandläkare. Tandläkare. Samla. Samla. Höger. Höger. Får. Får. Bild. Bild. Plocka. Plocka. Ge. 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 Examen. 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 Lätt. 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 Brun. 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 Volleyboll. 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 Farfar. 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 Hjälp. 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 Steg. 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 Sjuk. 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 Öga. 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 Ge. Ge. Examen. Examen. Lätt. Lätt. Brun. Brun. Volleyboll. Volleyboll. Farfar. Farfar. Hjälp. Hjälp. Steg. Steg. Sjuk. Sjuk. Öga. Öga.
Bröd. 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 Orm. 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 Farbror. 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 Ris. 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 Brandman. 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 Fabrik. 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 Delfin. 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 Ärta. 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 Resa. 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 Målning. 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 Bröd. Bröd. Orm. Orm. Farbror. Farbror. Ris. Ris. Brandman. Brandman. Fabrik. Fabrik. Delfin. Delfin. Ärta. Ärta. Resa. Resa. Målning. Målning. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Dyr. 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 Ursäkt. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Ung. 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 Gris. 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 I. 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 Oroa. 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 Tjock. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Använda sig av. Använda sig av. Dyr. Dyr. Ursäkt. Ursäkt. Baka. Baka. Ung. Ung. Gris. Gris. I. I. Oroa. Oroa. Tjock. Tjock. Tycka om. Tycka om. Häftigt. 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 Bota. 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 Slips. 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 Besök. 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 Häst. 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 Brorsan. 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 Vilja. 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 Kanin. Kanin.
Kanin. Kanin. Våt. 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 Resten. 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 Häftigt. Häftigt. Bota. Bota. Slips. Slips. Besök. Besök. Häst. Häst. Brorsan. Brorsan. Vilja. Vilja. Kanin. Kanin. Våt. Våt. Resten. Resten. Så. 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 Betala. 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 Läsa. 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 Djur. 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 Byta. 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 B. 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 Närvarande. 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 Smörgås. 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 Komma. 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 Så. Så. Betala. Betala. Läsa.
Läsa. Djur. Djur. Byta. Byta. B. B. Närvarande. Närvarande. Smörgås. Smörgås. Komma. Komma. Hatt. Hatt. Hög. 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 Köpa. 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 Stövlar. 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 Anka. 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 Ljuv. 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 Barberar. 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 Minne. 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 Axel. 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 Grön. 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 Fotboll. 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 Hög. Hög. Köpa. Köpa. Stövlar. Stövlar. Anka. Anka. Ljuv. Ljuv. Barberar. Barberar. Minne. Minne. Axel. Axel. Grön. Grön. Fotboll. Fotboll.
svart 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 mot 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 groda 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 göra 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 följ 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 tvätta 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 linjal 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 fånga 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 tå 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 äta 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 svart svart mot mot groda groda göra göra följ följ tvätta tvätta linjal linjal fånga fånga tå tå äta äta skriva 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 strumpor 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 arg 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 bakåt bakåt bakåt
bakåt sylt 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 penna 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 måltid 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 igen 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 sjuksköterska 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 jaga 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 skriva skriva strumpor strumpor arg arg bakåt bakåt sylt sylt penna penna måltid måltid igen igen sjuksköterska sjuksköterska jaga jaga tillsammans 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 räv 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 torr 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 ringa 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 mynt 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 skicka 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 äpple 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 kontrollera kontrollera
Kontrollera. Kontrollera. Falla. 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 Sätta. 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 Tillsammans. Tillsammans. Räv. Räv. Torr. Torr. Ringa. Ringa. Mynt. Mynt. Skicka. Skicka. Äpple. Äpple. Kontrollera. Kontrollera. Falla. Falla. Sätta. Sätta. Tror. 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 Varm. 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 Punkt. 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 Fängelse. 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 Drake. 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 Tå. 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 Gruta. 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 Måla. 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 Promenad. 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 Bro. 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 Tror. Tror. Varm. Varm. Punkt.
Punkt. Fängelse. Fängelse. Drake. Drake. Tå. Tå. Gruta. Gruta. Måla. Måla. Promenad. Promenad. Bro. Bro. Levande. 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 Kläder. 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 Runda. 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 Se. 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 Nacke. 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 Ko. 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 Prova. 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 Cykel. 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 Väder. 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 Mus. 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 Levande. Levande. Kläder. Kläder. Runda. Runda. Se. Se. Nacke. Nacke. Gå. Gå. Prova. Prova. Cykel. Cykel. Väder. Väder. Mus. Mus.
Hemlighet. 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 Vatten. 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 Jobb. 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 Svår. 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 Fröken. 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 Flygplan. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Katt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Jacka. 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 Hemlighet. Hemlighet. Vatten. Vatten. Jobb. Jobb. Svår. Svår. Fröken. Fröken. Flygplan. Flygplan. Skaffa sig. Skaffa sig. Katt. Katt. Lära sig. Lära sig. Jacka. Jacka. Vänta. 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 Kock. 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 Potatis. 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 Inbjudan. Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Hund. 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 Hål. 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 Bära. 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 Sax. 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 Sur. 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 Anlända. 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 Vänta. Vänta. Kock. Kock. Potatis. Potatis. Inbjudan. Inbjudan. Hund. Hund. Hål. Hål. Bära. Bära. Sax. Sax. Sur. Sur. Anlända. Anlända. Långsam. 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 Lila. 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 Stolthet. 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 Simma. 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 Flyga. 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 Studerande. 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 Rädsla. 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 Sväng. Sväng.
Sväng. Sväng. Klar. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Långsam. Långsam. Lilla. Lilla. Stolthet. Stolthet. Simma. Simma. Flyga. Flyga. Studerande. Studerande. Rädsla. Rädsla. Sväng. Sväng. Klar. Klar. Känna till. Känna till. Mygga. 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 Gym. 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 Familj. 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 Lektion. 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 Älskling. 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 Schema. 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 Både. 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 Rena. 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 Hata. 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 Vegetabiliska. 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 Mygga. Mygga. Gym. Gym. Familj.
familj, lektion, lektion, älskling, älskling, schema, schema. Både. Både. Rena. Rena. Hata. Hata. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tallrik. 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 Ön. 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 Botten, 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 avsluta, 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 avsluta. Ut. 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 Peppar. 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 Gammal. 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 Stå. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Lärare. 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 Tallrik. Tallrik. Ön. Ön. Botten. Botten. Avsluta. Avsluta. Ut. Ut. Peppar. Peppar. Gammal. Gammal. Stå. Stå. Ha på sig. Ha på sig. Lärare. Lärare.
Vem. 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 Rök. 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 Kropp. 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 Lyssna. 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 Elefant. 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 Flytta. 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 Mat. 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 Kärlek. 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 Leva. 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 Sköldpadda. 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 Vem. Vem. Rök. Rök. Kropp. Kropp. Lyssna. Lyssna. Elefant. Elefant. Flytta. Flytta. Mat. Mat. Kärlek. Kärlek. Leva. Leva. Sköldpadda. Sköldpadda. Dålig. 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 Grå. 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 Klocka. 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 Fisk. Fisk. Fisk.
Fisk. Byxor. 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 Förstå. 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 Prata. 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 Förlåt. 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 Växa. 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 Mjölk. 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 Dålig. Dålig. Grå. Grå. Klocka. Klocka. Fisk. Fisk. Byxor. Byxor. Förstå. Förstå. Prata. Prata. Förlåt. Förlåt. Växa. Växa. Mjölk. Mjölk. Borsta. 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 Träffa. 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 Gaffel. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Dö. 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 Ansikte. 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 Kust. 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 Blåsa. Blåsa.
Blåsa. Blåsa. Skrivbord. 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 Blomma. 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 Borsta. Borsta. Träffa. Träffa. Gaffel. Gaffel. Ring upp. Ring upp. Dö. Dö. Ansikte. Ansikte. Kust. Kust. Blåsa. Blåsa. Skrivbord. Skrivbord. Blomma. Blomma. Björn. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Dun. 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 Fjäril. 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 Stor. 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 Lögn. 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 Par. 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 Bra. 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 Klassrum. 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 Frånvarande. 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 Björn. Björn. Tvärs över. Tvärs över. Dun.
Tunn. Fjäril. Fjäril. Stor. Stor. Lögn. Lögn. Par. Par. Bra. Bra. Klassrum. Klassrum. Frånvarande. Frånvarande. Lära. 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 Stark. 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 Efter. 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 Fläsk. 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 Bröst. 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 Läkare. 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 Modig. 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 Skjorta. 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 Läsa. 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 Steka. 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 Lära. Lära. Stark. Stark. Efter. Efter. Fläsk. Fläsk. Bröst. Bröst. Läkare. Läkare. Modig. Modig. Skjorta. Skjorta. Läsa. Läsa. Steka. Steka.
Moster. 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 Trädgård. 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 Fattig. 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 Växla. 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 Ner. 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 Leende. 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 Runt. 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 Ful. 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 Dryck. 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 Blåsigt. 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 Moster. Moster. Trädgård. Trädgård. Fattig. Fattig. Växla. Växla. Ner. Ner. Leende. Leende. Runt. Runt. Ful. Ful. Dryck. Dryck. Blåsigt. Blåsigt. Öra. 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 Gul. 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 Frukost. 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 Baseball. Baseball. Baseball.
Baseball. Nu. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skratt. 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 Lim. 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 Håll. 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 Ha. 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 Öra. Öra. Gul. Gul. Frukost. Frukost. Baseball. Baseball. Nu. Nu. Njut av. Njut av. Skratt. Skratt. Lim. Lim. Håll. Håll. Ha. Ha. Tand. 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 Sova. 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 Väska. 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 Ensam. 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 Bakom. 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 Törstig. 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 Golv. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Seger. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Tand. Tand. Sova. Sova. Väska. Väska. Ensam. Ensam. Bakom. Bakom. Törstig. Törstig. Golv. Golv. Sälja. Sälja. Seger. Seger. Kolla på. Kolla på. Blod. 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 Säga. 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 Av. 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 Gråta. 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 Svag. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kniv. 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 Skal. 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 Armbåge. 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 Middag. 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 Blod. Blod. Säga. Säga. Av.
av gråta gråta svag svag koka upp koka upp kniv kniv skal skal armbåge armbåge middag middag mänsklig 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 stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar kyckling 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 kvinna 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 ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder göra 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 billig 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 enorm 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 blå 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 kall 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 mänsklig mänsklig stanna kvar stanna kvar kyckling kyckling kvinna kvinna ha sönder ha sönder göra göra billig billig enorm enorm blå blå kall kall
Rösta. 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 Söt. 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 Knä. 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 Dotter. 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 Skära. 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 Mormor. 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 Fråga. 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 Meddelande. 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 Låna. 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 Bomba. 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 Rösta. Rösta. Söt. Söt. Knä. Knä. Dotter. Dotter. Skära. Skära. Mormor. Mormor. Fråga. Fråga. Meddelande. Meddelande. Låna. Låna. Bomba. Bomba. Dal. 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 Mage. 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 Fot. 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 Mycket. Mycket. Mycket.
Mycket. Gå. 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 Dörr. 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 Behöver. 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 Fylla. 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 Hoppa. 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 Dröm. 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 Dal. Dal. Mage. Mage. Fot. Fot. Mycket. Mycket. Gå. Gå. Dörr. Dörr. Behöver. Behöver. Fylla. Fylla. Hoppa. Hoppa. Dröm. Dröm. Sjunga. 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 Tryck. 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 Ben. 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 Post. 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 Socker. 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 Lejon. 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 Färsk. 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 Kjol. Kjol.
Kjol. Kjol. Vakt. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sjunga. Sjunga. Tryck. Tryck. Ben. Ben. Post. Post. Socker. Socker. Lejon. Lejon. Färsk. Färsk. Kjol. Kjol. Vakt. Vakt. Ha kvar. Ha kvar. Döda. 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 Kör. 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 Sluta. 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 Snabb. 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 Glädje. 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 Hård. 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 Hud. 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 Förmögenhet. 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 Ledsen. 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 Skog. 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 Döda. Döda. Kör. Kör. Sluta.
Sluta. Snabb. Snabb. Glädje. Glädje. Hård. Hård. Hud. Hud. Förmögenhet. Förmögenhet. Ledsen. Ledsen. Skog. Skog. Mun. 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 Get. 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 Godis. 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 Tidigt. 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 Skede. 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 Spela. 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 Tacka. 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 Tala. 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 Springa. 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 Färg. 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 Mun. Mun. Get. Get. Godis. Godis. Tidigt. Tidigt. Skede. Skede. Spela. Spela. Tacka. Tacka. Tala. Tala. Springa. Springa. Färg. Färg.
Smutsig. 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 Passera. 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 Tumme. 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 Suddgummi. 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 Ny. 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 Bära. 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 På. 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 Dra. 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 Skrika. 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 Små. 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 Smutsig. Smutsig. Passera. Passera. Tumme. Tumme. Suddgummi. Suddgummi. Ny. Ny. Bära. Bära. På. På. Dra. Dra. Skrika. Skrika. Små. Små.